So this is with Guild Wars 2 doing the Karkia mission. And we found Kluttu in the middle of hell. Det var ju Kluttu här. Oh my god, vad är det här stället? What is this place? Hallå. Sån otur upp tills nu, jag har fått sjuka grejer nu. Du har fått det? Jag grindar upp altaret och... Men jag behöver, min follower måste få, followern cannot die. Jag sitter och fucking strugglar på inte dem. Jag har wasted. Vi ska på ner här. Jag måste ha den för varje gång man pottar och sånt. Så kan man få shrines. Men min follower dör och då tappar jag de shrinesen helt enkelt. Man kan få pylons och shrines. Och jag ville ha de pylons. De är insane att ha. Typ Empower gör den här bilden astrong. Ja. Oh. Så nu kanske jag får den i alla fall. Jag bara sitter och upgradar sådana här hela tiden. Men jag Lucas, det ska vara här någonstans. Där är den. Kom igen, Rabe. Det är insane om jag får upp en sån. Yes. Det där big. Big fick du den då? Ja. Kolla, det var bara för att jag kom in i Discord och du fick den direkt alltså. Nej. Ja. Det är svårt att targeta. Turbud funkar inte längre efter de patchen. Vad är det för något? Turbud. Mm. Det funkar inte efter de patchen. Vad är du försökt få Nemesis idag? Nej, den här då. Bättre. Mm. Jag har en level 1 då. Och sen så behöver jag få en ring. En ring. Yeah, jag behöver få en Lucy ring för jag behöver inte den här. Alltså jag gör alldeles så mycket damage ändå. Jag behöver toughness. Så jag inte dör. Men jag får aldrig Lucy ring. Heller. Men nu gör jag alla acts bara. Det är bara de här inne. Jag ska lämna in 30 av varje material till altare. Det här är risky. Mm. Om man inte har byggt upp något. Jag kör goldrap just nu bara när jag speedar och så är det fine. På bossarna swappar jag till hunters för att one shot i honom. Är det natt 00:45 Lukas? Ja, de där ljuden. Jag måste bort från dem. Ah, ja, vi gjorde det, Lukas. Abbe, hur fan får man alla de här jävla addonen så på? Det är blå typ.